Välkommen! Hur är det med dig? Du har just kommit från inspelning av Vår tid är nu, någon slags julspecial. Ja, säsong 4, julspecialen, ja. Sommarspecialen har blivit, för den utspelas under sommaren fast den kommer visas på julen. Just det, nästa jul, alltså om ett och ett halvt år. 2020, precis. Ja, just det. Där man får se hur du och Kalle träffades, eller blev ihop. Ja, vi hoppar tillbaka i tiden och så gör vi helt enkelt vad som hände mellan säsong 1 och 2. De som har sett serien vet att Nina och Kalle, när man kommer in i säsong 2, då har Nina och Kalle blivit ihop på något magiskt sätt som vi aldrig fick se. Just. Och det kommer vi nog få se hur det gick. Ja, spännande. Alltså jag måste säga, du är så sjukt bra i den där tv-serien. Tack. Det slår ju gnistor om dig verkligen. Och om din motspel. Alltså ni är så lysande båda två. Tack snälla. Och på måndag så är det premiär för säsong 3. Ja. Den är färdiginspelad och klar. Om vi ska berätta bara lite kort för dem som inte har sett vad det här handlar om. Det är alltså en rik familj. Ja, det handlar om familjen Lovander som driver en restaurang i Stockholm. Och så handlar det lite sådär upstairs, downstairs. Det handlar om den familjen och sen om de som jobbar för dem i restaurangen. Just det. Och det som driver mycket av berättelsen och handlingen framåt hela tiden, förutom de interna konflikterna i familjen och på restaurangen, så är det ju att min karaktär Nina då, som är dotter i den här rika familjen, blir handlöst förälskad i en kökspojke. Just det. Och det är otroligt förbjudet. Det utspelar sig 1945 till 71. Just det. Och det är tabu nästan hela vägen. Vi kommer se ett litet klipp här nu. Vet du vilket det är? Du har avancerat här nu och är någon slags klubbchef, eller? Det är första gången jag ser det här också. Jag brukar aldrig titta på något. Så att jag... Inte? Nej. Det måste vi prata mer om snart. Ja. Vi måste titta på klippet. Du förhör några unga flickor här som försöker ta sig in på klubben. Ja, det är något falsklägg, tror jag. Ja, vi kollar. Mm. Välkomna. Har ni medlemskort? Ja, vi har redan visat dem i entrén. Hur gamla är ni? 21. Lägg av. Hur fick ni tag på de här? Svara inte. Ni har fått dem av kronprinsens vän Fredrik, eller hur? Det är okej. Ni har ingenting att vara rädda för, ni kan säga som det. Vi vill gärna ha kronprinsens vänner här, så vi försöker igen. Har ni fått dem av Fredrik? Fått har vi inte. De var svindyra. Vet ni om kronprinsen kommer komma hit ikväll? Nej, han är i Tyskland. Jag är vildsvin, tror jag. Fredrik är också med. Kronprinsen? Mm. Är det nuvarande kungen då? Eller? Ja, precis. Ja, det är så. Ja, han var ju något av ett partydjur. Ja, just det. Under den här tiden, som jag har förstått det. Ja, ja, ja. Du, innan vi tittade på klippet så sa du, nej men gud, jag brukar aldrig titta på mig själv. Ja. Stämmer det? Det stämmer, jag tittar aldrig på något. Skämtar. Om jag inte måste, alltså om det inte är så här, nu är det premiär, du sitter här och tittar snett. Men är det inte lite oproffsigt? Borde du inte titta på dig själv och se om du är bra? Alltså, nej men så här, nu gör det där. Alltså, det här är ju det färdiga resultatet. Ja. Det kan ju inte jag göra någonting åt. Nu nej. Är ju det vad det är. Och skulle jag få ångest över det, det är ju skitjobbigt om det ja, är så. Jag fattar. Får jag svära? Ja, absolut. Nej, men, jag har tvingat Daniel att sitta och titta på det här och ta anteckningar. Nej, men jag kan tycka att i stunden, det finns någonting som heter playback, som är att man liksom, det här är också otroligt individuellt skådespelare emellan, men jag kan tycka att har jag gjort en scen precis, då kan jag liksom lära mig från att se den direkt och så förstår jag regi genom att titta på, alltså, i stunden kan jag förstå det mer på något sätt, men när allt är sagt och gjort och färdiginspelat och ljudlagt och musiklagt och gradat och klart, då kan man sitta där och börjar man fokusera på fel saker. Gjorde inte jag en tagning som var svin mycket bättre än den där? Varför valde de? Varför? Ser jag alltid sådär, mina framtiden har alltid varit sådär stor. Alltså man börjar liksom fokusera på helt fel grej ofta. Men det är jag vet inte, jag brukade titta på filmen när jag var liten och så läste man någon intervju med någon skådespelare man gillade och så sa de alltid det. Rätt ofta i alla fall. Och jag tittade inte på mig själv och så var jag alltid så här,
Ja. Okej, Leonardo DiCaprio. Mm. Du har säkert inte sett Titanic typ. Mm. Men, mm. Men, men nu fattar jag faktiskt. Ja. För att det är väldigt svårt att fokusera på rätt sak. Okej, okay. Ja. Jag förstår. Du, nu håller ni då på att avsluta inspelningen av den här då, som kallas för säsong 4 som vi får se om över ett år. Det packas ihop. Det här är färdigt. Har ni haft... Det är bara några inspelningsdagar kvar, eller? Ja, jag har en inspelningsdag kvar. Ja. Och jag har gjort min sista inspelningsdag med Charlie. Ja. Ah. Mm. Hur känns det i kroppen? Är det skönt någonstans också, eller? Ja, det är dubbelt. Ja. Vi har ju nu också sagt hej då. Det här blir ju tredje gången. Alltså, vi gjorde ju säsong 1 och 2. Då trodde vi att det var klart. Sen gjorde vi säsong 3. Då trodde vi att det var klart. Ja. Och sen nu gör vi säsong 4. Så att jag är också lite... Nu vet jag inte. Det är lite så här... Titta. They pull me back in. Jag har en aning om liksom, jag vet inte. Är det så? Ja, vargen kommer. Ja, säsong 5. Ja, nej, men sen är det, det... Jag är väldigt peppad på nya äventyr. Ja, jag fattar. Och nya utmaningar. Jag har gjort det här väldigt länge. Men sen... Har du snott mer än någonting från set som minne? Ja, ja, det har jag. Men jag skulle bara säga, men självklart är det vemodigt också. Ja, alltså, det är ju dubbelt. Det är gråtfest varje gång vi avslutar. Liksom. Men ja, jag har snott med mig Ninas cigarettetui. Aha. Så graverat Nina Lavander i silver. Bra! Det har jag snott med viss tillåtelse, måste jag säga. Ja, du frågar. Men jag frågar det. Ja. Men det är den enda saken som Nina har som följer henne i alla säsonger. Okej. Okay. Så i alla 4 säsonger så... har hon det alltid alltså, i handväskan, på bordet bredvid, i lådan. Alltså, det är, även om man inte ser det bild så är det någonstans. Så perfekt. Det har varit som ett litet lyckat perfekt grej. Och när du tröttnar så auktionerar ni ut den i Musikhjälpen. Kommer ni få hur mycket pengar som helst? Ja. Nej, jag tror jag kommer att spara, spara den som ett minne. Ett minne. Ja, nu blir jag jättenyfiken på vem du är. Var växte du upp någonstans? Torhällsplan i Stockholm. Ja, mitt i stan. Mm. Okej. Okay. Och vad gjorde du efter gymnasiet? Jag... jobbade. Jag har haft otroligt många jobb. Ja, vad för slags? Allt möjligt. Jag jobbade på dagis som barnskötare. Jag har jobbat krogen jättemycket. Massa olika bartender, service, runner, städare. Städade en pub i Paris. Jag bodde i Paris ett tag. Okay. Jobbade på Paris äckligaste pub. All right. Varför det? Freedom. Varför tog du inte den finaste? Jag vet inte, jag vågade väl inte. Jag testade bara, jag tog liksom första bästa. Jag tror att jag var otroligt punk. Jag liksom, ofta när jag reste efter gymnasiet så hade jag 0 kronor på fickan. Och verkligen var jag i desperat behov av jobb och pengar. Så jag tog bara det första bästa. Så jag jobbat som nanny, gjorde jag också i Paris och i Berlin. Pratar du franska? Nej. Nej, så nanny på engelska? Engelska. Okej. Okay. Mm. Och sen gjorde jag det i Berlin också. Och sen så, Vad tänkte du när du gav dig ut på de här resorna? Hade du något mål? Vad du skulle jobba med? Eller att du skulle lära dig något, eller? Jag tror att jag ofta varit väldigt rastlös. Så jag ville uppleva massa mer liv. Suga i mig liv. Minns du ungefär när du började tänka så här, skådespelare? Alltså, jag gjorde det när jag var liten. Jag gick teater... Jag har gjort det hela livet. Det har varit en sån dröm jag har närt hela livet. Mm. Men jag tror att jag länge kände att det var just det. Det var en dröm helt ofattbar. Mm. Jag trodde inte att det var någonting man kunde bli. Att det var någonting som folk faktiskt gjorde. Jag trodde att det kanske var någon sån här gåva som gavs till en. Om man var tillräckligt bra bara. Jaha. Du testade sen skolan? Ja. En gång eller? En gång. Ja, och kom inte. Så du har ingen skådespelarutbildning eller har du gått andra? Nej, jag har liksom tussat ihop min egen utbildning kan man säga. Har du haft mindervärdeskomplex för att du inte har gått sen skolan? Ja, men nu är det inte riktigt den enda vägen längre. Nej, uppenbarligen inte. Men precis när jag började så var det lite som att... vilken stad gick du? Ja. Var liksom den första frågan ofta när man kom till set. Jag tänker att det kan vara en fördel att inte gått den till och med. Ja, men det är som sagt, alla har sin väg. Men jag har liksom gått min egen väg och satt ihop mitt eget istället. Jag har ju aldrig gått någon tv-utbildning. Jag är ju civilekonom. Nej, men på riktigt.
Jag vet inte, jag skrattade för att jag tänkte, vad lär man sig att bli Christian Luuk? Ja, men, alltså, det finns ingen TV-utbildning. Ja, det kanske det gör, men finns det liksom en så här programledare där man, ja, man sitter du, får man så här i micken, du tittar i kamera 1, kamera 2 och sen så är det så här. Jag tycker du förminskar det här. Jag tycker nej, det var inte min mening. Man sitter lite. Nej, det är jättesvårt. Jag gick ju sidekickskola. Exakt. År. Ja, studielån på flera miljoner. Ja. Jag känner så här, ni kan ju starta det här. Mm. Ja, verkligen. Det blir den mest lokala utbildningen. Ja, det tycker jag. Eftersom det sista programmet för säsongen så har jag lovat att Daniel ska få kliva in och ställa frågor. Just det. Och jag är ju ingen intervjuare, så jag har hittat en bok med frågor. Mm. Och den heter Emergency Questions. 1001 frågor man kan ställa. Den får man i sidekickskolan. Exakt. Och där har jag hittat lite frågor. Nej, det här är ingenting farligt. Det kan vara vad som helst. Ja. Eller? Mm. Vilken känd person skulle du vilja strök dig över håret när du ligger för döden? Får inte säga Christian Luuk. Jag blev sugen på att säga det nu. vilken känd person ska stryka mig över håret? Och jag vet vilken jag skulle ta. Babben typ. Hur mysigt vore inte det? Ja, Babben. Är... Babben? Ja. Bra! Ja. Lite lugnande gotländska. Ja, ja, verkligen. Stor, moderlig famn, tänker jag. Ja. Mm. Trygg. Du blev 107 år gammal. Hon är 150 i det här scenariot. Vet du vem jag skulle ha valt stryka håret? Nej. På mig? Abraham Lincoln, den gamla presidenten. Ja. Det hade varit absurt. Ja, han hade hög hatt och pipskägg. Ja. Det hade också varit mysigt. Ja, jag tänker mycket här att man är ute efter någonting väldigt lugnande. Man är för döden. Mm. Man vill liksom ha någon som bara, vet vad, det gick bra ändå. Ja, ja, man vill inte ha Samir Badran där. Superpigg och jätteglad. Ja. Nästa år är du aktuell med 3 filmer. Det är en norsk komedi. Ja. Det är en remake av Jönssonligan där du spelar Doris. Hur var det? Underbart. Det här är liksom det sjuka är att det här är 3 komedier. Jag bara vaknade upp en dag och var tydligen en komedien typ. Ja. Alltså det var inte planerat, men jag har haft så Jönssonligan har ju varit alltså det har varit så kul. Det är Henrik Dorsin. Henrik Dorsin, David Sundin som vi såg dig råka. Ja, min han precis, ja. Och Ankan Johansson. Just det. Och jag frågade Henrik någon gång, för Henrik är ju den som har jobbat mest med just drama, komedi. Mm. Jag har ju bara gjort drama och de andra två har mest gjort humor, alltså TV och stand-up. Så han är väl den som har gjort mest liknande saker förut. Just det. Har du alltid så här roligt på jobbet? Mm. Och han bara, ja. Det är nice. Och den tredje filmen, det är lite spännande, en film som heter Min pappa Marianne, där du spelar dotter till en transsexuell pappa, spelad av Rolf Lassgård. Ja. Ja. Och det? Vad var det? Det har också varit en jättefin upplevelse. Man skulle ju inte kunna tro det, men Rolf Lassgård som transsexuell i kvinnokläder då är bedårande. Det kan jag tänka mig. Alltså han är så söt. Ja. Ja. Men det är svårt att föreställa den här. Han är ju så manlig. Han är verkligen en skogshuggare från Norrland. Och han har ofta gjort mycket action. Och, som jag många kvinnors frikort. Många kvinnors frikort har jag förstått. Så här i efterhand. Att det är liksom alla åldrar har varit så här. Mm. Så du jobbar med Rövlas? och så någon typ av så här faderlig figur. Ja, men så ultraman liksom. Och han är så söt som kvinna. Ja. Alltså underbar. Jag kan tänka mig det. Ja. Vi hade en slutfest, alltså sista dagen då så skulle vi ha fest på kvällen. Men då kom Rolf till mig och sista scenen vi gjorde, då var han Marianne. Mm. Och så sa han så här, nu Hedda, nu kan vi väl snälla ha tjejkväll. Hade ni det? Ja, ah. Det var helt fantastiskt. Jag, Rolf, eller Marianne då, jag, Marianne och vår
maskör, sminktjej, Fanny. Vi tre, Rolf hade alltså preparerat i sminklogen med champagne. Små godisar, väldigt så fina, piffiga godisar. Och så satt vi där och liksom, så fick Rolf välja playlist. Och så behöll han allting på brösten. Han är också väldigt stor, alltså lång och så här. Så att han, de fick ju liksom luska fram de, den största bröst. Storleken som finns. Liksom. Ja. Så Marianne och jag hade tjejkväll och liksom lyssnade på musik och han bara behöll allting på underbart.